Tänk alltid önska mig en syster. Jag har bara kolossal massa bröder. 7 stycken. Konstigt bara, så kom jag på sladd. Jag har varit omgiven av pojkar hela mitt liv så länge jag kan minnas. Jag tycker om pojkar. Nej, det är väl du som har så mycket erfarenhet som är skådespelerska. Jag tycker hemskt mycket om Karl Henrik. Livet älskade jag honom bara en gång. Men jag tror nog på honom. Annars finns det vissa möjligheter i mitt yrke.